Här vid Faktoriholmarnas slussar i Eskilstuna lade Johan Theo från Montell grunden för en svensk industrirevolution. Företaget med samma DNA som Volvo Construction Equipment, en av världens ledande tillverkare av anläggningsmaskiner. I de här hallarna, mitt i hjärtat av det vi kallar Munktellstaden, finns Munktells tidiga verktyg och lokomobiler. Och inte minst världens enda kompletta samling av motorer, maskiner, traktorer, skogs- och jordbruksmaskiner samt anläggningsmaskiner från hela Volvo BMs historia. Om du är teknikintresserad eller bara intresserad av svensk industrihistoria kan du boka en guidad visning där vi både kan visa film och även dra igång några av våra motorer eller maskiner. Du får ta del av den snabba produktutvecklingen som tack vare banbrytande svensk ingenjörskonst tog Sverige in i den industriella tidsåldern. Ni får också ta del av berättelsen om människan bakom maskinen. Johan Theo från Munktell var till exempel väldigt tidig i att ta socialt ansvar för sina medarbetare. Han instiftade en sjuk- och begravningskassa och öppnade ett eget ölbryggeri för att medarbetarna skulle dricka mindre starksprit på dagarna. Museet är en perfekt plats och du vill göra en rolig utflykt tillsammans med dina barn eller barnbarn en för- eller eftermiddag. Vi är ett levande museum där du som elev kan få kunskap om vår industrihistoria, om ångmaskinens kraft, om hur traktorerna tog över efter böndernas arbetshästar och hur Sverige byggdes av entreprenadmaskinerna. Du kan koppla varje epok som beskrivs här i museet till någonting som faktiskt hände på riktigt i omvärlden. När den här traktorn byggdes hade människan precis landat på månen. Rymdraketerna var jätteviktiga för teknikutvecklingen, men traktorn var helt avgörande för att bönderna skulle kunna förse så många människor som möjligt med både spannmål och grönsaker. Våra konferensgäster har haft en fullmatad dag och ska nu mingla och ha en fantastisk middag här på museet. Dagen har varit helt skräddarsydd efter deras önskemål och alla är välkomna hit. Allt från små företagsevent till stora konferenser. Vilken fantastisk dag och kväll vi har haft. Som sagt, ett levande museum det här.